Hallå mitt i veckan! Dags för en liten canceruppdatering. För nu är det ju klarlagt att cancern, den kriminella, har spridit sig i hela samhällssystemet. Men jag tänkte också avsluta med, för en gångs skull, en imam i Australien. Som kallas för Fredsimamen, Imam Tawhidi. Och det är värt att lyssna på hans snack, intervju, några minuter där han verkligen reder upp begreppen. Så att man blir ju ibland förvånad över att det är, även i de mest dogmatiska dogmer så finns det sunt förnuft. Så fler Tahidi, tycker jag, skulle in. Men jag lägger in det klippet här bakom. Du kan ha sett det, för det har gått rätt viralt. Men jag tycker det är värt att lyssna på vad han har att säga om inflöden och sånt i Europa. Ja, och ni mig? Ja, nu har man ju varit ute med att var tredje kriminell då har varit involverad i företag. Och inte bara i företag, utan även inom rättsväsendet och inom politik och precis inom alla förgreningar. Och Det här har ju då kostat företagen, har man beräknat, ungefär till 90 miljarder. Om du undrar vilka svarta hål som pengarna går in, som man pumpar ut till kommunerna, bland annat där man inte sedan startar upp primärvården för de miljarderna. För de hamnar ju i fickorna på de här, för att de jobbar ju även inom, ja, kanske inom läkarvården och vård centraler och familjehem och allt det här som kommunen tycker är så fint att ha. Ja, där har de ju hittat vägar för att den naiva svenska myndighetskulturen, den verkligen fattar ju ingenting. Och nu har man ju lyft på en massa stenar här och upptäckt att det är ju värre än vad vi har tänkt oss. Ja, jämfört med det så ser vi ungefär i Europa så är det någonstans mellan 92 och 188 miljarder euro som är liksom rullar i liknande kriminalitet. Så att det är lönsamt att vara kriminell. Men det är ju så att man fortfarande inom vänsterfalangen skyller på att det är socioekonomiska saker som gör att de här blir kriminella. Det är synd om dem. Ja. Eller som Daniel här Eliasson, den här dronten, som var rikspolischef, när han sa Vad har den här gossen varit med om efter ett mord på ett hvb på? En arbetande 22 år i tjej. Ja, så att ta ställning för de kriminella, det är ju en styrka i det här landet. Ja, och då ser vi då att man verkligen tvingar då tullpersonalen måste beväpna sig nu, för nu är det ju så eskalerande våldsamt våldskapital och allting gör ju att man är tvungen att beväpna då den uniformerade tullpersonalen. De får bära pistol. För att knarkinflödet i Sverige är enormt till skillnad från Morgan Johansson som 2002 sa Om tio år är knarket borta. Och just att Morgan Johansson fortfarande får stå och uttala sig om till exempel svenska insatser i Röda havet där de här huttirebellerna rebellerna håller på att skjuta på fartyg. Det är så fruktansvärt, det ska vi inte blanda oss i. Nej, han har ju medverkat till att den här kriminaliteten finns och han kommer ju inte att ställas till svars för det. Ja... Och sen ser vi ju också att, ja, ökat behov av att omhänderta barn med kriminell, kriminella beteenden. Det här, det här är så underbart liksom. Så här, Oj, så vill det komma? Oj, det bara ökar! Och jag kan säga så här, jag har fått rapporter om namnen på många av de här barnen. För det är ju så att personalen och polisen inte längre håller, orkar hålla tyst. och vi har ju, tack och lov, lite visselblåsare. Och då kan man ju säga att det här är också ett importerat problem. Och sen är vi tillbaka till att föräldrarna kan gå fria medan deras barn, som de då har uppfostrat till kriminalitet, ska samhället ta hand om. Och så klarar man inte av det. Och jag kan ju säga så här, jag redan på 90-talet ihop med polis och SOS så satt vi med svenska ungdomar och försökte få SOS att hantera det här på rätt sätt. Det kunde de inte. De vet inte vad de gör. De är fega, de är rädda och flyr in i möten. Och det gör de fortfarande. Och sen har man ju då, som tullpersonalen då har som anledning att beväpna sig, ett katastrofalt ökat våldskapital. Så det skrämmer ju hmm, hmm, av de här hmm, häxorna som jobbar på SOS bland annat. Det är ju faktiskt fastställt. Och sen har vi då föräldrar kan gå till skolan och hota rektorerna nu när för att tvinga dem att höja barnens betyg. Ja, förr i tiden var det ju så att vi fick ha med oss en lapp hem om vi hade varit dumma som läraren eller rektorn hade skrivit. Eller rektorn eller läraren kallade in lärarna eller föräldrarna förstås för att ja, ransaka oss barn om vi hade busat. Men nu är det ju bara så att ja, det importerade kraftfullt importerade våldet, som får tullpersonalen att bära vapen, är ju också det som gör att man skrämmer byxorna av alla och alla gör som de säger. Och det här vet jag också sedan 90-talet, att sos personalen faktiskt gick med på att ändra beslut när de fick hot på sig, men då var det från kanske svenska våldsamma ungdomar. och Det var ju en vårbris jämfört med vilka unga barn som är inne och hotar och deras föräldrar också förstås. Ja, eh, och sen har vi då Blekinge som är så här eh, intressant. Jag menar, på tal om gränslöshet och ja eh, SD, de vill ju att det ska finnas en tolkavgift när folk som har bott här fortfarande behöver en tolk så ska de få betala kanske 300 kronor. Då lyckas Sveriges Radio hitta då en kvinna här, Sara Zidi Som på prutten svenska pratar det är så otroligt kränkande att behöva betala. Hon har varit här i flera år. Men det är fortfarande samhällets uppdrag att se till att fixa en tolk gratis åt henne. Så att hon kan gå på läkarbesök. Och sen försöker man förklara då att det är så fruktansvärt och hon på stapplande svenska försöker förklara att det kan gå fel att släcka den om jag inte pratar, inte veta. Och jag blir bara trött på det här otroliga, alltså media som hela tiden försvarar och hittar liksom offerkofta. Och sen hittar man ju sossen i kommunen som tycker det är cyniskt att tvinga Eh, eller föreslå ens att de ska få betala sin tolk själv. Ja, det här med att... Liksom, Tidögänget är ju ändå inne på nu liksom, att ja, det ska vara ett krav att kunna svenska om man ska kalla sig svensk. Men, ja, ja, ja. Men på tal om eh, styret så Kristersson, han står ju nu och slår bort det här eh, reaktionerna på krigslarmet. Liksom, Den här krigshetsen som var. Det, det var ju inget att bry sig om. Va? Men det är fortfarande så att ÖB gick ut och sa det han sa. Jag menar, det är liksom... Kristersson som behöver då kamma luggen och titta sig omkring. Vad är det för signaler man har sänt ut? När man var tvungen att till och med barnen och trösta barn som blev så livrädda av de här budskapen som ÖBB var ute med, som dessutom nu har förlovat sig med Linda Staff också, som dessutom hon hade en relation med Mats Löving, polischefen som tog livet av sig, om han nu gjorde det. Ja, det är mycket korruption i de här leden. Och jag menar just det här med krig då, jag menar Turkiet ska ju nu liksom Faktiskt rösta om NATO-medlemskap för Sverige och sådär. Men det sköna är ju att Ungern, de har inte ens med den frågan på vårens agenda. Så det verkar inte komma upp i Ungern. De bryr sig inte. Alltså de ser ju det här haveriet. Turkiet verkar, de, de är lättare att köpa, de får ett gängplan från USA och sen så kan de skriva under på vad som helst, muter, muter. Glöm inte att Erdogan har varit portvakt in för EU. Man valde in honom som portvakt för flyktingströmmarna som man sedan använde som vapen mot EU och fick, jag tror det var 2016 satt vi och räknade ut att han fick 30 miljarder någonstans varje år för att sköta det jobbet. Och så kör han pressning på det också. Då. Men det är som gamla författaren H.G. Wells sa... If we don't end war, war will end us. finns inte mycket om fredssamtal eh, någonstans. Och sen ser vi ju liksom den som får ge det här vansinnet ett ansikte. Det är ju Anne Kierkegaard på Malmö universitet som bara vill köra vithetsnormer på allting och trycka ner vita i Sverige, då, i Malmö. Och är det så att man hittar... Det är någon icke-vit som upplever att har det haft det svårt. Då skyller man allt. Ska man skylla allt på alla vita? Och Det här är ganska fascinerande. Hon ska riskera sparken nu, för hon har hållit på och att för... Jag får inte ihop den här kombinationen med Ryssland, Iran och talibaner. Alltså, okej. Okay, talibaner? De där som håller på förtrycker och mördar kvinnor i Afghanistan bland annat. Det är sånt där som Kierkegaard gillar. Så man förstår att dårhusen behöver öppnas och man ser ju att vänstern svävar i vägets ännu större vansinne. Men tack och lov verkar det finnas lite sunda krafter som känner att gränsen lite nådd med en sån här Kierkegaardare. Bill Gates får ju hyckleriet ett ansikte. Han äger ju Fyra jetplan, det är dokumenterat. Jag såg länken till artikeln. Att, och ändå ska vi då ta ansvar för de här... Uh, Footprinsen som, som han är ute efter. liksom Att vi ska... Vi inte andas knappt och kor får inte prutta. Men vi vet ju att de här miljardärerna åker till de här klimatmötena med sina lyxjättar och de lever aldrig som de lär. Och sen har vi Anders Lindberg på Aftonbladet som alltid, liksom, jag kommer ihåg när han stod så här, krävde att ingen skulle flyga. Sen avslöjas han själv på Ålandarna på väg till Thailand. Det här är bara en massa B-shit. Ja, det är mycket nu. Ja, så det är bra att få lite en dos sunt förnuft. Och därför tänkte jag då att imamen här i intervjun ska få berätta sin syn på vad som har hänt och vad som händer. Det kan väl vara fint? Och som vanligt vill jag naturligtvis tacka er alla. Ni är så peppande i era kom kommentarer och ni är verkligen med i matchen. Och det är så skönt att se så många som har så mycket sunt förnuft. Och nu givetvis tack ni alla som vill bidra och stötta eh, kanalen. Det är fortsatt ett arbete som kräver sin tid och energi. Och det är, inte bara, det är inte bara vispa ihop det här. Utan det handlar ju om att det blir ett arbete. Det kräver mycket tid och speciellt när kanalen hela tiden växer. Snart blir det 35 000 prenumeranter. Så blir det ganska mycket trafik att ta hand om. Ja, men jag tackar dig otroligt mycket för att du har tittat och nu släpper jag loss imamen att säga sitt och önskar dig en bra onsdag. Så fortsätt att kika om du vill titta på honom. Tack och hej. Let me give you a good example. Every house produces garbage. We buy stuff, we import stuff, we use them, we have garbage. At the end of the week we put the garbage in the garbage bin, we take the garbage bin outside, the government or council... Takes the garbage and takes it away from my house and your house and society. Why? Because if the garbage stays in the home, it creates illness and bacteria and diseases. Society also has garbage. You have murderers, criminals, and then you have filthy garbage ideology where someone says, You're a woman, you should stay at home. Or someone says, You're a woman, you need to cover your whole body is a private part right you need to cover up or someone says uh, this guy's a jew this guy's a christian they need to be you know uh, dealt with this ideology is a filthy ideology it cannot be respected funny enough the irgc cannot operate in saudi arabia their supporters cannot have bank accounts in the uae the other extremist groups like the Muslim Brotherhood, who are friends with the IRGC and Huzbalahi people, they cannot operate in Bahrain, in Oman. These are Muslim countries. Where do they operate? In London, in France, in Washington DC, in Australia, in Canada, Toronto. They operate here, they have bank accounts, they register charity. Right. So, Macron, the president of France, recently said the Islamic world is in a crisis. In my opinion, yeah, we do have problems. We do have Boko Haram. We have Al Qaeda. We have Taliban. We have problems, but the broader picture, Islam is very successful. It's growing very fast. And we're doing really well. Dubai is not in a crisis. Abu Dhabi, the UAE, Bahrain, Oman, Kuwait. There's no crisis there. The Muslim countries are doing good there. Only some places there's a problem. I say, no, you, are in a crisis. You went to the Muslim countries and you imported the garbage that the Muslim countries wanted to put in prison or isolate away from society. You went and you imported them. Why? For cheap labor. But these Islamist extremists, they don't want to work. They want free welfare. They want to marry French women, blonde hair, blue eyes. They don't have time to work. So look at Poland. They don't complain from uh, Islamic extremism. Not a single terrorist attack in Poland. The moment they sense there's a problem, they crack down on it. Polish policy. Beautiful. The French, no. Come. When they come, they use the resources. They go to uh, Washington DC and they sit in Congress. They support the Iranian regime. They go against the sanctions in Congress, right? With their hijab why because the ideology is filth to begin with when you import that or you allow it in or you amplify it or you glorify it in any way you make your bed sleep in it so that is also a problem of the west the question is tina did the extremists become stronger or the west become weaker i say it's both